Bullerklanen. Hopp. Och jag tror vi fick med den sämre. Something igen. One life. You train here to stand against the darkness. Hold nothing back. De går runt. Fucking fuck. One minute left, my friend. Only one enemy is left. Yay! Hej! Hur mår vi? Ja. Jag tittade ut lång höger, men... Sjuk. Ja, jo, jo. Käftsegment. Ja! Marcus, jag har saknat det. Ja. Booga, booga. Ser du för dig, Rusty? Sätt en sån där. Gör vi så här. What the fuck? Vad två är här? Mhm. Det var det visst. Den zonen är svår från detta håll. Nu är det heavy och vi får svåra sitan. Let us see what you can do with a lead like this. Why are you bullying me? Är du med på teama här eller? Snyggt. Okej, frågan om jag ska gå runt. Nej. Kom bakom dig, bakom dig. Är han långt bak? Ja, han är vid mig typ. Vid dig? På nedsidan, nu springer han långt bak. Han snipes. Jag fick bara hardscopar. Så skulle du kunna bara gå på zon. Ja, jag har gjort. Du har väl lite heavy kvar va? Mm. Han blir something. Han går på resten. Kommer i mitten. Nej! Ja! Åh! Ja. Vi leder fortfarande i alla fall. Är det någon som går runt dig eller?
Oh, de kommer runt allihopa. Lång, lång, lång. Nej! Nej, han har längs bak gick han och ställde sig. Alltså. Fan vet om man ska göra en fuling. Bara sätta sig och huka där nästa gång. Om det är den zonen. Vänta på honom. Ja, det där var riktigt jävla snyk. Vad vi ser? Ah, fuck. Man tittar. Man är två på samma. Oh. Du har mig till vänster. Oh. Jag tror du tradar det där i alla fall. Jaha. Fan! Ammit. One minute left, my friend. Oj. Aj. Your team is fallen, but you can stand back up. Ja ja. Då är det bubbla mot sköld eller bubbla mot well. Går du hårt för den eller? Det är inte jag. Nej, det är du. Det är inte du. Är han längst bak eller? Bra. Frågan är... Ja, vi får gå in med bubblan och så drar han sin så drar jag min super i bubblan. Tänker jag. Det är väl en bra plan. Vinner lika med termos, Marcus. Jag bara inte something tappa nu. Det var mycket tappande på senaste matcherna. Mm. Ja. Tror du det håller på någonting här? Behöver inte ta det så hårt. Vadå aimbot? Nej, lite annat. Med den koden jag har. Mm. Jag sa att du var bra fuskare. Nej, tack. Det är lätt limiting sådär. Det finns dåliga fuskare också. Okej, Okej, jag går med min super nu. Jag har kink i syppen. Ja. I will whip you. Whip em real good. Whip em. Du.
The Russians. Whip a real good. Jag kommer inte hinna här för att höra Jesper hela tiden. Nej. Nej, käften. Jag sparar ju till att lämna direkt. Nej, men vad är det med dig? Nej, inte på en rage. Kolla på Russes gubbe en gång till. Ja, vad tror du? Det är min hjälm med ekonomi. Fan, vad säger du? Men vad är det? Vad är det med dig? Vad är Ryu! Last word, Ignis. Mishka, Russian Bulldog. Give him one. Hi, I'm Jack. It's meltdown again. Damn, Jack, bra. Nej, vi får something med oss igen. Ja, jag tycker han var lite... Jo. Kolla vänster. How are you not dead? Hi, last word. Good. Overshield, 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 overshield. Enda de har. Jag fick sämsta tänkbara jävla zon med. Jaha, det är Dead Orbit-klanen han jackar mig i. Då är han bra. Längst ut. Ja, han sitter där uppe. Han satt alltså där uppe på den lilla rockan. Det var ju kross. Ja, eller hur? Jag hopp. Fär, Blixten McQueen. I don't like you. Heavy. Hoppa upp på Tima. Han bara, åh. Han blev snipad. Ja, men jag ser ingenting, jag blir... Hej. Hej. Jag har varit smokad. Så jag såg ingenting. Smoker. Okej. Kom mot dig, Rusty.
my god! Bra! Vad du här då? Ja, det är det jag säger, att something är something else. Jag hade mycket med mig, hellre haft med mig Jack. Ja, det skiter jag i. Då får han bete sig. Tyst! Man ska inte sitta bullen också. Mm. Ser vi något? Månde. Glider fram. Från två. Scatter nades! Jag ser på mig smite. Jag är så sjukt passiva. Mm. Opponents of match point, but you can still win. Åh, vad låg han blev då. Oh shit. Våran dog. Nej, så gick han runt! Åh, fuck! Åh, shit, man! Åh, fucking nej! Ja, definitely. Marcus? Bäst. Bara för att du är här så är det våran ticket nu, eller hur? Ja, det är det. Jag var här när jag var nere. Vi är värdelösa. Du är jättebra, jag är med skillnad. Vart är? Marcus, är du sjuk eller? Nej. Förlåt, du har rökt. Ja. Du satt och skrek hela kvällen igår. Har du varit och boffat? Ja. Karlssons klister. Och tapetling. Jag snortade. Och klar det. Det är skört. Käften. Fan med er. Vad är det? Käften. Det är sjukt inom till. Akira. Jaha. Då var det kört. Och nej, är det en tillförlust? Ja, de här är... Han Akira är väl svinbra, han. Kolla upp på Marcus. Du är en 27 rusty. Jag har nog spelat 0.50. 0.62 har du spelat. Oj, då har jag spelat upp med. Efter med TMD så var det 0.50 igen. Ja, det var dåligt. Sen, i fredags. Flotar de? Åh, så stod den botten för med DMT. Bra. Jävlar vad långt bort de står. Får välja vapen. Nej!
Nej då, you will live. Men vad är det med? Åh fy fan! Men du är 85% med Cloud Strike. OS. Jag? Det är vidrigt. Är jag 85%? 53 kills, 85% HS. Oj då. Jag får nog slå av det där snart. Jaha, oj. Eller jag alltså... Nu klippte det där. Nej. Snyggt. Rusty blir ju som förut när vi spelade om Rusty, Mark vannade, nu kommer vi så igen. Ja, men vad är det med dig? En kom. Vart är du? Joli. Fusion. Nej, nej. No, och DMT no. Ska du spela. Jobb. Jag tror inte jag har det. Jo, jag kanske har DMT på det här kontot, men jag har nog inte uppgraderat eller så. Pilbåge då? Monarken och... Nej, men alltså Marcus, du pratar med en som aldrig har hållit en pilbåge i Destiny. Det är inte så svårt, det är typ nobelaste vapen som finns. De är på mig här uppe vid... Bra team! Ja, men vad är det? Va? Nej, vad var det där? Här. Fick en jättelåg. En bakom oss. Åh! Oh. Du jävlar. Vad säger du, Marcus? Ah. Va? Nej, jag sa ingenting. Vadå? Nasty kommer ju på andra igen. Aj! Oj! Jag håller... Ta hem! Nej! Försvinn från mig! Fan, carry. Vad the shit happened? Jag vet. Jag typ. Vad tror du var skitdåliga, sa du? Ja, för Makira är bra, men... Kanske han inte var. Kanske hade fel Akira. Det kanske var Shakira. Oj. Okej. Okay. Bakom. Har hon dragit på? Nej, kuken! Ja, mitt fel. Skojar, har de dragit på bushen nu? Ja, det har de. Ja, våran har ju det. Ja, men alltså. Beter. Jag byter pilbågen nu, jag vill ha skratt. Jag som är din number one följare sen. Längst in på mig. Åh, wishenden är uppe vid mig. Jesus. Oh, vad nära. Men alltså.
Alltså! Ta han! Han är jättelåg! Han healar upp sig. Bastard! Jo, men jag tror han Akira är riktigt duktig. Jag sa med det i alla fall. En går runt oss. Lång runt. Nej, så vi sätter två. Det gör han. Ta honom. Ta honom. Jag tror att ta mig. Ta honom. Tida. Pile me. Ja, kolla. Oj, oj, oj. Bam, bam! Du är disgusting, eller? Har jag sagt det? Nej, det var turligt. Det var bara tur. Jag sök nu. Jag har sökt, jag ville fly från dig. Nej! Jag visst sökt. This is your ticket. Da. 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 Oh. Ja. Han kanske inte var så bara Akira. Nej, han var 77. Var han det? Ja. Okej. Okay. X-Queen är bättre. Okej. Okay. Sluta jäspa, Marcus. Vem var det som jäspa nu då? Det var ju du. Det var inte jag. Du jäspa hela tiden. Fan ska jag komma in i det? Men det smittar. Ja, men det är väl skönt. Får jag inte rövcancer så får jag fitt trötthet. Har du inte haft? Har den kommit tillbaka, rövcancern? Nej. Aha. Hopp. Det här då. Striker med sniper. Besöker med peace of mind. Och shotgun och syntosets. Five base. Grattis. Och grattis. Tror han fuskar. Vem? Alla. Vi får mäta. Blink warlocken. Kaivan. Flow. Go. Beat about do. Men våran Warlock såg, han såg bra ut. På 055 var det som spelade. Kör. Kommer. Nej, han står på rösten här. Det är mig. Tjej! Nej! Ah, jag har inget att... Oj, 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 Flo! Oj! Hej! Ja, okej, Flo. Det sa det först. Det är så alltså. Ser vi han någon? Du, det där var fan träff! Kan våran... Uh-oh. Aj! Ej. Ja. Amen. Nej, vad? Han gick igenom min skuld, då borde vara. Ja. Man kanske hade riftat innan eller någonting. Ja, men om du... Jag blir snipad, Lunde.
Vad sa du? Ja men, jag satte mitt skott först! Kolla på den flow alltså. Ja då, han är död. Åh oh, jävlar! Nej! Oh, snyggt, tack. Ja, men vad är det Rusty? Den andra är snäll i alla fall, du ser ut som en jävla ap. Åh, ap titan. Fan. Så! Ja, den är bara fladdra i vinden. She's like the wind. Heavy. Dubbel. Oj, aimbotten är på igen. Nej. Tyst! Vadå aimbotten? Aj! Ah! Spoiler till! Wow, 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 wow! Såg du min mikro? Ja, jag fick den in... Sorry. De kommer här ute, två pass. Nej! Han var låg, bra. Fuck them! Han kommer komma här igen. Nej. Did we see something? Ah. Jag kommer bli snipad. Var inte jag? Nej, åh! Nej, var vårans fel, han kommer att knuffa på mig. Det här får du ta Rusty. Två slag, han överlever. Såg du det? Mm, jag såg det. Han har 50 kvar som snipade. Vad sa du? Det är vitt att bli snipade. Vad sa du nu? Nej. Ja, men det är ju våran Fires fel som kommer att knuffa på mig. Jag hade ju haft den där innan. Sluta. Nej, men det är inte mitt fel. Jo. Nu är inbottar de här nu också eller? Ja, det kan jag väl. Fast du gör det bättre. Okej, ni går där. Bra. Men kan han hjälpa mig? Nej, jag står i en bebis och dör. Han står i en 4-4. Hur ser det ut med... Va? Jag får en berry här kanske. Berry? Berry! Bra zoom, bra zoom. Kom igen. Nej, eller jag. Jag har min. Ah, nice. Nu ska man ju skaka in. Fan, gjorde jag inte det för fuckface. Wait. Hold. Ja då. Innan du håller på. Ja! Du får två vinster! Ja! Jag säger det, Marcus-effekten. Ja! The Marcus-effekt. Inbred fuckface kommer in då jävla smällar. Inbred fuckface. My inbred fuck.
Ja, oh, du, Rusty. Si, señorita. Du och jag carryade våran trea. Det är till den som vänt. Frågan om jag carryade till Lighta, sänk. Nej. Han spelade 2-6, 0-33. 609 i damage gjorde han. Så vi spelade jävligt bra. Okay. Tyst! Det bästa är inte alltid gott nog. Visar en 0-50 kod och sniper med 97% HS. No offense. Ja, men då är det inte jag, för du sa att jag hade 0,85 eller 85%, inte 97. Just det. Ja, det är 86 nu. Sluta syna mig. Det är inte mitt fel. Någonting kan jag väl få ha tur på. Jag känner till dig, fuskare. Ja. Nej, är det här. Sami. Sami från Abborre. Nej, här ska jag snipera han. Känner du dem? Sami vet jag vem det är. Men... Är de snälla? Nej, de är teabaggare. Så in i helvete. Ja. Vi vill ha med DSP. Tror jag. Trials of Osiris. Ja, det vill vi. Snälla. Jag har gått med Barry. Men Sami är ju fruktansvärd. Han är ju bara dum i huvudet. Båda är det kul där killar. Det är fuskare. Nej, de fick han som så bra ut också, tror jag. Någon DSP med så jag pulsar och snipar. Mm. Let's go, Mario bro. Yeah. Yeah! You are fucked. See. Jag fan vad de är jättebra. Han har gått 7 floor. Ah. Visst, hallå? Ja, ah, tack! Åh! Oh. Good! Yeah, good! Jag vet inte vad ni kommer få, ta vara på tiden. Va? Nej, du vet. Säga såna grejer först. Man ska inte komma ut och käppa. Stop talking. Be cranked. Wait. Tittatå. Tittatå. Tittis. Det är så titty one now. Oj! Oj, titty one snipe. Nice. Oj, oj, oj. Ja, men nu är jag irriterad. Varför? Headshot på hello. Han som inte vänder mig. Nej, jag ser det. Bra spel! Jag tror att den här kommer få. Han har gått väldigt upp. Han har gått in botten. Dabborre. Jamen! Han är bra. Så är det en fuling här. Flytta på er i tjockis. I'm a sick boy. What are you? Oh, fuck me in the butt. Oj, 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 nej! Nej! Jag fick inte iväg skottet. Aaaaaah. Vadå aimbot? Hyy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 
Geiger. Geiger. Heavy. It's the gay stuff. I want some gay stuff, baby, this evening. Nej, jag är det. Jag vill sjunga för det. En går runt, en går runt. Nej, hallå! Åh, han flotade! Bra! Nej, synd! Uh-oh. Ja, men Magnusson då?
Nej, vad fan är han alltså? Nej! Ah, bakom den där. Ah, synd att våran gick så jävla hårt. Nej, men han jagade ju ut och fick han där borta med Heavyn, men de bara vände om och timmade ner honom liksom. Det är nog så mycket som vi kommer få. Nej, vi ska vinna. Otrevlig mot er. Nej, jag missade ju. Ja, Sami är död igen! Akta! Nej, han kommer bakom mig! Han är jätteskadad, jätte... Ah, fuck! Vad är våran då? Han är där! Du måste... Nej, men där kan du inte stå! DSP, kom igen! Ah, synd. Bra där innan. Fy fan att vi inte fick ner den ena jävla... Ah, eller att han var med oss och kunde ta Titan så han kom bakom oss där liksom. Fan. Kuka! Sätt lite annorlunda ut då. Kan bli en flot nu va? Fan är de? Nej. Och så. Ah! Fitta! Hello! Ah, de är på zon. Han kommer vänster om dig själv. Nej! Vad räckte det där? Get fucked in the butt. Åh, nu är det stolpe ut. Vi fick bara två runder. Nej, vi ska vända detta. Men vad är det? Har inte sagt hur bra de här är, eller? Fuck face. Jag är en 80 eller någonting. Fan, jag hoppar dig. Good job. Fan att jag missar han. Nej, det är... Ja. Nej, men de är väl där någonstans, Marcus, va? Ja. Ska vi fortsätta på... Ja, det kan vi göra. Det gör vi. I believe. I believe. Tycker vi gjorde det jävligt bra mot dem ändå. 1-82, 1-30 var de. Spelar 1-90 och 1-88. Ja. 7 flådor, 4 flådor. Mm. Jag ser, det är inbott. Sami. Nej, det är det inte. Jo. Varför du kass? Jo, jo. Och så fick vi med en som spelar 067. Låt han vara. Deras var inte så mycket bättre. Ja, var med. Han spelade ju jämnt. Tre kills. Han var med var en 44. Va? Nej, det var han inte alls. Spelar en 34. Ja, herregud. Oh, är det Hunter som spelar Titan? Nej, det var det inte. Rusty. Ice. Jag vill se Rustys läppar igen fram med dem. Ja, jag ska försöka komma ihåg det sen. Var en screenshot. Tror vi vill ha med Mad Scientist faktiskt. Ragnarok. Vi fick med honom. Frys vårlocken. The Hunters of Darkness. Everything is dark here, Clarice. There is nothing. Ja, på straffar. Vad hände? Ja, men. Synd att de konkurrenterna vann. Tycker synd om er i Timrå faktiskt. Totalt jävla skadeskjutna och våldtagna. Åh, han sitter längst bak med sniper. Längst bak. Och en står längst ut i höger med sniper. Mm.
En går runt, det tror jag. Ja. Ah, my bad att jag blev pickad där. Amen. Han gjorde min grej, han stod kvar nästan längst bak i spån där. Ser de inte på radarn, jag glider ut. Ja, men vad ska jag... Jag tror ni går av. Jag tror bara Malmö som var kvar om toppen. Kan vara så. Jag hoppas inte. Jo, jag hoppas att vi får kvar och åka ut. Nej. Va? Han har ont. Amen! Aj, Ludde. Oh. Oj. Ja, men det är riktigt klart. Fan, exakt samma spot. Jag tyckte att jag inte såg den där först. Men... aj! Fan, nej men! Hello! Här, ni jävla bullet idag. Heavy va? Ja, det kan du... kan du be om lov om? Nej. Va? En kommer långt ute nu. Jag blev damage glitchad. Kula. Bra. Det är så snyggt. Bra att du börjar med. Okej. Jag ska inte fika där ute nu bara för det. Jag kan inte gnälla på dina teammates eller Ludvig som gnäller på sina. Jag gnäller aldrig. Jag gör ingenting. Fucking. Vad fan är det nu då? Helvete. Hunter sitter där i zon och headglitchar. Åh, jävlar, sitter han kvar där? Han är nästan död. Ja, vi kan. Ja, vad räddar de? Johan Sköld och en SMG. Mad scientist has entered the team chat. Va? Han skrev my bad. Ja, oh, han bad. You bad, bad boy. Uppe på. Oj. Nej. Säg, prata. Han är där någonstans. Se på det. Han jagar dig, tror jag. Ja. Han är ilsken på dig. Men! Va? Nej. Jävla orättvist. Det är orättvist. Våran polare blev shotgunnad så sprängdes han. Då sprängdes jag. Show me cute. Nej, han, våran går flank. Okej. Okay. Oh, nej. Nej. Han har full död. Han kommer inte långt högre nu. Jo. Han är över 0-0. Vad han tradar? Bara primary framme så kan du rösta alltså. Åh,
NEJ! Fan! Jävla otur. I can do that. Jag hörde vad du sa, Marcus. Hey, fuck you. Fuck you. Jag kommer spela spel istället. Nej! Alltså jävla icejävel! Åh, han kommer bakom Mad Scientist här nu så. Åh, men. Ja, där kom bubblan. Ja, också. Nej. Det är bara. Ja, vi kan komma back nu då. Inte min. Sluta slå på väggen. Det är bara säkert. Ja, nu måste vi visa det. Ja, jag vet. Vad är det då? Kom hit med lite sprit till mig. Jag kan supa och ta på varandra. Nej, jag spelade tyvärr skitdåligt den här matchen. Fick inte till något. Jag blev ägd av Ice. Själv ska jag nog ta med en söndagsfolköl. Oj, söndagsfunk. Det var ju inget alkohol på söndags, har du inget. Det gäller inte mig. I'm Satan's demon. Men vad är det? Jag kommer. Ska ni öl och komma också? Prevail, Widow. Åh, men inte Date Night. Du och jag ska. Sluta. Ej, vad fan är det här nu då? Ej. Slutskött. Jo. Trials of Osiris. Widow. Date Night. It's late night, it's date night. Sudbury, Blumberry, Bulldogs. Vad sa du? Vad sa du? Jag sa ingenting. Hur kan du säga? Din bana var det? Eternity! Eternity. Va? Do not give up. Det är min Mario. Förlorar den här matchen så måste spela Fall Guys. Hej. Så du vet vad som är. Uppe på, han kommer väl trilla ner där. Oh my god, han var ju fan ner. Fan. Men jag blir ju helt rump påsatt för Prism är ju inte i närheten av att gå ut. Fan att jag missade den andra snipen där. Jag kunde fått båda den om jag bara upp. De är ju helt tokrabiata verkligen. Ja, de står här. De är jättenära här. Alltså. Good. Nej. Jag måste spara den. Ja, oh,
hela tiden han får mig här med. Jag har knappt min shoulder charge nu, men tvingar mig att använda den. Nej, de är nära. Nej, jag fick en. Var är våran någonstans då? Ja, men Prism, för helvete, han springer ut i visionen som... Åh... Oh. Var du inte resta dig för? Därför att den låg på mig. Ja, oh, men... Hjälp. Nej, men så står han inte kvar på zon! Ja, oh, men... Alltså... Han gick ut och ställde sig på zon först, och så bara, hä? De är inte här. Jävla luderpucko. Ja, du är dum i huvudet, Prism. Det vet jag. Nej, det var massor av grönt här. Ja. Vad är den sista? Nej, jag är nog här bak också. Ah, så våran han... Klutschrusty, klutschrusty. Allt F10, vad fan? Nej, funkar det, funkar det. Prism, för helvete, titta vart vi går nu, ditt jävla spån. Vad fan var han? Va? Han håller på att jaga dig. Men alltså, varför går det inte att skjuta sönder de där jävla grönfitterna ibland? Oh. Deras titan, han var i mitt... Alltså i mitten där. Jag vet inte om du såg det. Men där zonen är ibland, menar du? Ja. Det var två där. De var där. Hur fan kom de dit så fort? Jag vet inte. Nej. Nej, satt en sniper på höger sida. Han försöker ressa mig medan som luft på. Men han är så jävla dålig vi har med oss, så jag mår illa i röven. Fan! Åh! Va? Jag gör sitt bästa. Alltså, jag hatar dig. Vi får ge han lite bits. Ge han bits själv. Bits. Titta Marcus, titta. Är någon lite grann? Han såg bra. Ja, jo. Vad spelar han? 2-6. Jag är sugen på en öl. Jag var den nyss. Drick jag alla. Far jag dricker ju. Vi blir också rövsugen. Men är ölsugen? Nej, vänta lite tror jag. Eller? Ska jag ta en söndagsöl? Ta en öl, du sa ju nyss att du skulle göra det. Ja, så blir det. Inte 10. Jag får nöja sig med öl. Det är varje kondition. Nej, Gengo undefined. Nu är det kört.